Okay, good to go. Yeah. Pass på halen. Nid, du kan bara gå föran bossen. Får du extra rage. Alma ligger bak tanks. 30 meter är ganska viktig för att se mycket länge. Spinn väl. Alma ligger bak tanks. Thank you.
exit. Kan du pressa control? Mäta och kolla igen. Så jävligt bra.